Oh no, I don't like this shit. Ugh, guys, it always depresses me when I launch a game and I'm Sweden. It just always feels like you're doing something wrong with your life. Oh, that one I do like though. Matchup mold I can win. Well, yeah, because. Oh wait, is he more rushing again? Because that might not go so well for him. It would seem like it. Nice. So what do? We obviously age with a tower, but do we open pass? Ah, no, he does go TP. Okay. We're just gonna do normal shit. We're gonna top. There's a hunt down here, I think. Oh. I'm gonna try to. Oh, that's two Huns. Yeah, that should be good. It's down a lot of points, so I'm just gonna gamble. Yeah, he's aging late, okay. Come on, lad. Yeah.
Majestät? Ja. Ska redo? Ja. Redo. Ers Majestät? Nåväl. Hallå, ja. Jag är på väg. Befäl? Ska ske. Redo. Ska ske. Nåväl. Befäl? Ska, ja. Ska ske. Snickare. Skogshuggare. Redo. Ska ske. Ers Majestät? Ja. Don't like the way the wagons approach this ship. Ers Majestät? Snickare. Hallå, jag är på väg. Skogshuggare. Jag är på väg. Skogshuggare. Befäl? Hallå. Ja. Skogshuggare. Jag är jägare. Ja, jägare. Hallå. Snickare. Snickare. Befäl? Befäl. Jägare. Ja. Ja. Ja, nåväl. Redo. Jägare. Ja, jägare. Hallå, gruvarbetare. Hallå, jägare. Snickare. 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 Ja. Befäl. Gruvarbetare. Hallå. Gruvarbetare. Ja, jag ska ske. Hallå, befäl. Ja, jägare. Ja, jägare. Jägare. Ja. Gonna have to put some bills on the mine for now. I don't have any other mine anyway. What's going on there? Majestät, befäl, jägare. Hallå? Ja. Befäl? Till strid. Ska man ska? Ja. För fusterna. Ja. Anfall. Ja. Skogshuggare. Befäl. Ja. Befäl. Befäl. Ja. Ska ske. Ja. Marsch. Befäl. Nu ja, ska ske. Ja, har skogshuggare. Ja, jägare. Ja, hallå, skogshuggare. Hallå, skogshuggare. Ja, ska ske. Marsch till strid. Redo. Jag ska ske. För först, jag ska. Jag ska ske. Redo, ska ske. Jag är på väg. Ska ske. Red marsch. Ja. Ska ske. Hallå. Ja. Hallå. Gruvarbetare. Skogshuggare. Gruvarbetare. Skogshuggare. Ska ske. Marsch. Red marsch. Hallå. Befäl. Ja. Jägare. Befäl. Ska ske. Hallå. Ja. Ska ske. Ja. Det är Majestät. Redo. Ja. Redo för självgivning. Befäl. Skogshuggare. Jag är skogshuggare. Redo. Ers Majestät. Ja. Redo. Ja. Ska ske. Ja, jägare. Ja, jägare. Ers befäl. Nåväl. Befäl. Redo. Skogshuggare. Befäl. Redo. Marsch. Ska ske. Ja, redo. Ers Majestät. Ska ske. Till strid. Ers Majestät. Ja, anfall. Ers Majestät. Var ska jag sikta? Ja, ja. Ja, marsch. Ers Majestät. Ja. Ska ske. Jag är på väg. Snickare. Ers Majestät. Ja. Ja. Ska ske. Befäl. Hallå. Jägare. Befäl. Var ska redo. Marsch. Ska ske. Ers Majestät. Ja. Var ska jag. För foster. Anfall. Eld. Redo för eldgivning. Befäl. Marsch. Hallå.
Why are you queuing that thing? Why is this always happening? Ja,
Oh, it's double hotkey. Someone remind me, how do I win this matchup again? He just makes us. Ja, marsch! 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 Ja, marsch!
Oh, he's gonna pop that shitty unit on me soon. Yeah. That's how I'm gonna lose. Befäl? Ja, befäl.
befäl. Ja, hallå, skogshuggare befäl. Snickare, snickare. Befäl? Ja, nåväl. Ers majestät. Befäl? Ja, ja. Ska se. Redo för strid. Lära! Befäl? Skogshuggare. Ers majestät? Ja, ska se. Framåt. Anfall! För Sverige. Redo. Ers majestät. Anfall! Ja, befäl. Snick, snick, skogshuggare. Ja. Ja. Hallå. Gruvarbetare. Ers majestät. Anfall! Befäl, snick, gruvarbetare. Gruvarbetare. Ja, befäl. Snick, gruvarbetare. Ja, mask och marsch. Ja, skogshuggare. Befäl? Befäl, ja. Hallå, gruvarbetare. Gruvarbetare. Red, ja. Befäl, ja. Marsch, ja. Befäl? Ja, hallå. Befäl? Gruvarbetare. Ja. Ja. Framåt! Framåt! Ska ske. Hallå? Ska ske. Skogshuggare. Det är smidigt. Ja. Ja, ska ske. Ja, framåt. Marsch. Befäl. Befäl. Jägare. Ja, hallå. Jägare. Befäl. Ja. Hallå, gruvarbetare. Det ska ja. Ske. Ja. Hallå, jägare. Ja, framåt. Hallå, skogshuggare. Redo för strid. Ska ske. Ja, ja. Hallå, befäl. Jägare. Nåväl, ska ske. Ja, ska ske. Ja, ja, framåt befäl. För Sverige. Ja, ska ske. Till andra ska ske. Ja, fram ska ske. Skogshuggare ska ske. Skogshuggare. Redo för befäl. Snickare. Redo för strid. Ja. Ska ja, ska ske. Ja, framåt. Ja, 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 ja. För Sverige. Ja, marsch. Framåt. Ska, ja, ja, det marsch kan ske. Redo. Ja. Marsch. Ja, ja. Ja, ska ske. Ja, marsch. Ja, ja, marsch. Ja. Marsch ja. Marsch kan ske. Ja, marsch kan marsch. Ja. Marsch, marsch. Redo. Ja. Marsch kan ske. Ja. Redo. Ja. Till strid. Marsch ja. Ska ske. Ja, marsch. Det är som helst det. Anfall. Ja, det ska ske. Ja. För fusten ska marsch. Ja, ska marsch kan ske. Redo. Anfall. Ja, ska ja. Marsch. Ska ske. Är som helst det. Ja, marsch. Redo. Redo. Befäl. Framåt. För fustenlandet. Ja. Till strid. Befäl. För fustenlandet. Framåt. Framåt. Det ska ja. För fustenlandet. För Sverige. Redo. Till strid. Befäl? Kungen! Ja, för fuss till strid! Redo! För fuss marsch! För fuss till landet! För din ära! Ja, en hälsa! Ja! Ja. Redo! För fuss till landet! Befäl? Anfall! Befäl, snickare! Ers majestät! Redo! Till strid! För fuss till landet! Till strid! Snickare! Hallå? Hallå? Snickare! Ja! Gruvarbetare, gruvarbetare. Befäl? Befäl? Ers majestät? Hallå? Ja, ja. Skogshuggare. Hallå? Hallå, snickare. Befäl? Redo? Ja, marsch! Ers majestät? Befäl? Redo för strid. Ja, befäl? Ja, till anfall! Befäl? Snickare. Befäl? Till strid. Ja, ska ske. Redo? Anfall! Ja, redo. Befäl? För fusten! Ja! För fusterlandet, det ska... Ja! Anfall! Ska marsch, ska marsch! Ja, marsch, ska marsch! Är till strid! Yes! I'm the best! I'm the absolute best! It is what it is. Wow. Wow. Bro, I feel like
I just want something big. I really do. I feel like I just want a big game. And it was just a meaningless ladder game. I fucking raided him to shit. Yes. I knew I did. I played so well. So well. Oh my god. Oh my god.